Idag ska vi göra Sprite. Och vi har börjat med alla i Sprite Zero. Så det här. Finns på många olika affärer. De finns på Ica Maxi. Jag ska bara hämta en sak. Jag vill låna den här. Vänta, jag dricker med Singo först. Drick lite. Ja. Vad om det blev störigt eller? Har vi lite aromat? Du får dricka upp hela. Nej, jag ska visa. Han blir tung. Ska jag ta det? Det där får jag ha för dig. Vänta, så mycket ska de ha i. Så silligt. Okay. Och sen så, vänta, ett ögonblick. Ska vi ta i det här? Hur vänder man kameran då? Hörrni, hur vänder man kameran? Det går inte. Då pausar jag. Fast det går inte heller. Så vi skiljer själv. Kan ni inte pausa? Jo, det går, men man kan inte byta håll för det. Byta. Det smält också. Det ska bli en god. Han är riktigt bra. Jag ställer kameran där, titta så att det blir bra. Jag är kameraman då. Jag är spirad. Ska du dricka? Men alla ska smaka. Nej. Jag vill inte att någon spyr. Någon kommer spy nu. Nej. Han har redan gjort. Han har eld. Vet du, vi måste... Margarin! Vad är detta? Men fy, det skojar bara. Margarin är inte gott. Så här ser det ut. Man ska ha smör när man äter margarin. Fy fan! Men vad fan ser det här inte ut som? Det ser ut som att det är spian. Där har vi... Alva? Jonsson, ha? Johansson. Ja, jag bryr mig. Min klasskamrat är också. Alltså, vi är snart klara. Kan man säga det? Nej. Det där. Han tänkte lägga i det här. Nej, vänta. Vitpeppar. Han tänkte lägga i vitpeppar. Det är inte gott. Citron. Nej, det där är klar. Nu ska vi. Vänta. Nej, hörni, vänta. Nej, det kommer bli grovt annars. Ja, men vänta. Robin, du är kameraman. Du får in med det. Okej. Robin, du får in med det. Det ser ut som spia. Ja, lagret. Vad? Vänta. Du får gissa. Du får smaka och gissa. Du måste ta klart. Vänta. Spocka inte den. Du måste hämta något att spotta i. Ja. Hämta en mugg eller något. Vi vet ju inte. Men hon får springa till slasken. Hon får springa till slasken. Nej, det kommer att ta för lång tid. Innan jag styr. Alltså jag vet inte riktigt om det. Jag tror inte det. Nej, det kommer inte bli gott. Han tog ju till chilikudor, men han tog inte så mycket där. Jag dödade jag. Jag pausar för alla och skriker på mig. Okej. Nu. Vill du välja att dricka eller smaka så? Nej. Man måste dricka. Fast hon får lukta. Jag fick bara det så. Nej, men då får du det äckligaste, för det äckligaste är... Det luktar faktiskt rätt gott. Ett. Drick. Nej, men drick bara. Puss. Okej, ett, två, drick. Mitt golv. Vissa var det i. Vad var det i? Nej, jag spyr, jag vill inte säga. Det är chilikrydda. Lite. Margarin. Aromat. Salt. Och smör. Nej, men margarin. Ja, margarin. Okej, hej då.